2, 1. Start 60, höger 5, minus över krön 40. Vänster 5, lång. I bräste. Lång krön. Vänster 4 plus halv, lång 150. Höger 3, lång. Sten in, upp 120. Vänster 4 plus, lång över halv, lång över krön 80. Höger 5 halv lång 30. Vänster 4 lång över krön. Ner 80. Höger 4 plus halv lång 100. Vänster 5 minus lång 120. Alltså vänster 5 minus lång 120. Vänster 5 över lite krön 80. Höger 4 plus upp 60, håll i. Vänster 4 lång, upp till krön 40, vänster 4, krön 50, vänster 5 minus och krön i sen, höger 3 plus, extra lång och sten inner och nyper. Ja. Nyper 2 är över krön. Och vänster 4, nyper 3 efter krön och öppnar. Lång över krön 30. Höger 4 över krön 30, vänster 4 plus upp 80. Vänster 2 halvlång, sten inne där uppe 120. Bra, tryck på. Vänster 4 minus upp lite krön 50. Höger 4 minus 40. Och varning, höger 2 plus i vägskäl 3 ytter 80. Litet krön, sen vänster 2 plus. Halvlång öppnar över krön. Höger 4, 30. Vänster 5 minus, håll in över krön. Höger 4 minus 60. Höger 3 plus 30. Och vänster 5. Över krön här 120. Vänster 2 minus i vägskäl, sten in en smal exit. Höger 6 över krön 50. Vänster 3. Vänster 3 plus över krön 60. Krön till vänster 4 plus över krön 80. Höger 4 plus över krön 40. Krön 30. Höger 4 plus över krön, sten in där. Till krön i höger 6 80. Höger 4 minus 40. Vänster 5 minus 150. Hör i, hör i. Höger 6 till vänster 4 minus. Till höger 5 minus halvlång 30. Och varning, sen höger 2 plus. Till vänster 3 minus 180. I med nästa. Vänster 1 i vägskäl, hinder in och ytter trång. 80. Tryck på. Vänster 6, 60. Höger 4 plus över lyft 50. Vänster 5 minus 50. Krön 50, i med nästa. Krön 40. Och vänster 5, nyper minus över krön 50. Krön 40. Höger 4, nyper 3 plus sten in här. Här framme. Nyper 3 plus sten in här. 30. Krön 150. I med nästa. Vänster 5, 50. Vänster 4, 120. Vänster 5, 80. Höger 4 minus 30 och vänster 3 minus 30. Höger 2 plus, sten i spår. Mål 30. Bra. Mycket bra. Vänster 5 minus över grönt.